Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kodsnack, eh, eller ska vi säga Advent of Kodsnack? Ja, um, precis. Glad adventstid! Ja, precis. Glad advent till alla, det är eh, dags. Det är snart jul, det är helt sjukt. Vart ja, det är den här, vart ja. den här hösten vägen? Jag, ja, jag, jag, jag har fortfarande inte ens hunnit med att ta fram mina adventsdekorationer hemma. Jag vet inte ja, vad... nej, nej, alltså vi har... Vi har vi har pysslat om sådana saker, du vet det, sådana här saker blir helt plötsligt superviktigt när man har barn. Ja, ja um, visst. Jag, jag var inte en sån som pyntade speciellt mycket hemma i, innan, men nu är, det, nu är det ganska viktigt att, ja. att, att ha allt sånt på plats. Liksom. Så, så det, vi, har, vi har pyntat och hängt julgranen och alla sådana saker som man ska göra. Ja, um, ni, börjar, ni är sådana som börjar grana tidigt. Ja, alltså, vi är inte hemma över julen. Nej, just det, det <laughs> då är det ju rimligt att börja lite innan. Precis, vi åker bort. Så att om vi ska ha en gran och se den granen någonting, då måste vi i stort sett sätta upp den. Så att vad vi brukar göra är att vi brukar sätta upp den runt första advent. Ja. Um, för att då får den stå där och se fin ut så kan man ha lite julkänsla istället för att bara sätta upp den och sen <laughs> åka. <laughs> så slänga ut den när man kommer hem. Ja, nah, men precis. <laughs> ja. Så, så, och, och vi kör plastgran också. Så att det, ja, det, är det, det, är, det är faktiskt, det, det började vi med för, <laughs> vi började faktiskt med det när vi hade hund. För att Ja, han tyckte att det var jätteroligt att dra i granen så att uh, barren lossnade. Uh, och det, det ledsnade vi på ganska uh -huh. snabbt. Det var, det, var, det var inte så roligt efter ett tag. Uh, så då, då valde vi att byta till, till en plastgran. Och det är faktiskt, jag måste säga det är faktiskt väldigt smidigt. Den luktar inte på samma sätt, och det är inte exakt samma sak. Men det är skönt ja, att precis, ha det... den. Och, man får upp den snabbt och man behöver inte tänka på att städa hela tiden. Och så där. Nej, den den, den fyller granbehovet också. Det är inte så att man går och känner att oj, jag har, jag har nästan en gran. Utan det, det är Granrutan i huvudet är icheckad. Jo, precis. Om man, om man är villig att spendera på granen, för det är det det handlar om ja. också. Att, att du, du ska inte köpa den billigaste plastgranen. Utan tänk istället så här, det här är inte en gran som jag har för ett år, utan det här är en gran jag har för väldigt lång tid framöver. Ja. Så jag skulle, jag skulle definitivt rekommendera att, ha en, att köpa en dyr plastgran så att den ser snygg ut och att den, ja, men att den håller. Och ja. så får man tänka som sagt att det här är en, det här är en grön jag kommer att ha i flera år framöver. Mm, ja, men precis. Jag, gissar, jag har ju firat några jular med en plastgran var mm. väldigt, väldigt bra och ruggigt solitt byggd och så. Så jag, jag antar att den inte var speciellt billig. Nej, nej, nej de är ju inte det. De, alltså, och det är väl det som folk tänker. Alltså, oftast när man tänker så här, ja, plaskgranar är ganska fyllda. Ja, men då kostar den kanske 200 spänn på jula. Liksom. Ja. Äm, så, så det är definitivt någonting som, som man ska tänka på. Nåja, nog granar. Ska vi prata lite om, om adventskod istället? Ja, man har ju blivit nästan eh, utsliten på ett väldigt bra sätt här och, och godkänner <laughs> alla på pull Så på en merge, <laughs> merge <pull> <laughs> request. <laughs> ja, Berätta, liksom, vi, vi har ju pratat här innan om att vi, det vore jätteroligt att i år folk skickade in eh, sina lösningar på de här adventocode. Adventocode.com om ni inte vet om det. Då. Det är ju alltså eh, en sida som ger dig ett nytt programmering eller två nya programmeringsproblem. Ja, det är ett huvudproblem och sen så är det en en svårare variant av det problemet kan man väl säga. Precis. Det är väl ganska rimligt att säga så. Och de här problemen då kommer en gång per dag under advent. Så det blir som en adventskalender för nördiga programmerare. Yep. Det tycker jag låter. Det låter väl som ett rimligt sätt att beskriva det på. Va? Ja men det tycker jag. Det låter helt okej. Okay. Och vi kan väl ge, ofta säga, alltså, exemplen är så här att man får beskrivet för sig en liten historia, själva algoritmen. Så jag kommer, första advent i år då, för er som inte vet, var då att man skulle räkna ut hur många kvarter som man måste röra sig i om man fick ett visst antal sekvenser. Så att du kan tänka dig att du är på ett, vad heter det, grid, vad heter det på svenska? Ett rutnät. Fyrkant, rutnät, ja. Precis, du har ett rutnät med norr, söder, öster och väster. Och sen så får du instruktioner då. Eh, höger, två, vänster, eh, fyra, höger, tre och så vidare. Eh, och så ska du då röra dig på det här rutnätet och så ska du räkna ut hur många kvarter du rör dig om. Om ett, eh, om det säger vänster tre, då är det tre kvarter du rör dig. Eh, men om du till exempel går vänster tre och sen höger tre, då har du inte gått några kvarter. Um, så, så sådana saker var det då som man skulle tänka på i det här, hur, hur många kvarter bort. Och så får du ju då en lång lista med instruktioner hur du ska gå. Och det här är ganska typiskt för hur Advent of Code funkar. Att du, får, du får ett exempel med typ tre stycken datapunkter och sen får du en hel lång datadump yep. <laughs> som du ska köra igenom och så får du ett svar i slutet. Um, och vi har ju då uppmuntrat våra lyssnare att, att göra sina egna lösningar på det här. Ja, och bidra med dem i vårt Advent of Code 2016-repo. Ja, på GitHub då. Mm. Um, och uh, Ja, ska vi säga att jag varit förvånad? Ja, jag är, jag är överväldigad. Det är jättekul. Det är bara, hur, många, äh, hur många lösningar har vi fått in bara på... Nu är det den andra december, så det är två stycken dagar då det här har... Advent Code har varit igång. Hur många lösningar har vi fått in på äh, dag ett och två? Eller dag ett ska vi säga, för dag två är det kanske inte... Då, det folk har, som har gjort. det har rasat jo. in ganska många lösningar för dag två också faktiskt. Ja, eh, ja precis. Ja, det är frågan nummer 1, en, två och tre. Det verkar, det verkar vara 25 här om jag inte räknar helt eh, fel. 25 stycken personer som har kommit till varaträpo helt enkelt med lite olika lösningar. Och mm. det var en ganska intressant spridning av, eh, eh, av olika språk också. Ja, men, verkligen. men man ser ju man vissa kluster helt klart. <laughs> eh, jag tror vi har fått fler eh, gå-lösningar än någonting annat va? Är det så pass? Jag tror det, för att jag, jag, tror att det skulle vara, jag tror att vi har fått tre eller fyra go-lösningar. Och det är kanske inte riktigt proportionellt till vad folk programmerar. Jag måste säga att jag tror att vi har fått en eller två lösningar i JavaScript. Och jag trodde att ja. vi skulle få mycket fler. Ja. Men det visar väl kanske vilken typ av eh, lyssnare vi har mycket. Att det, det är en ganska stor spridning på vad folk programmerar i. Och det här är kanske också folk som testar språk de inte jobbar i dagligen. Ja, men... um, så det är jätteroligt faktiskt. Um, att få så många lösningar och så mycket folk som engagerat sig i det hela. Ja, um, och uh, ja, det har, jag har tittat igenom lite grann av lösningarna för daget För Jag satt och pillade lite grann med min egen lösning um, i C++. Um, och skulle, skulle läsa det i, i uh, när jag satt och käkade lunch igår tänkte jag. Mm. Uh, nu tog det slut på tid innan jag fick till en lösning som jag tyckte var jag missuppfattade instruktionen lite igen först. Det är, är nog att läsa ja, <laughs> alla. <laughs> ja, precis. Det, det gör skillnad. Uh, ja, precis. Uh, nej, men jag missuppfattade lite igen Så jag trodde att uh, jag förstod inte den grejen med rutnätet. Utan jag tänkte bara att det var höger och vänsterinstruktioner. Och så kunde jag räkna hur många steg uh, tar jag åt samma riktning uh, i, en, i, i, i liksom, en gång. Och sen så tar jag det plus alla som jag har gått i andra riktningen. Och så... Uh, löser sig problemet. Men Aha. så visar det sig, nej vänta jag måste ju tänka på att man rör sig runt i ett rutnät. Um, och då, då tog min tid slut Aha. på som jag hade lagt av till det här så att jag hann aldrig fixa en egen lösning. Men då tänkte jag, då, ja, men hur löste andra det här? Så jag gick in och började titta. Um, och det var lite missvisande där för att uh, den första lösningen vi fick uh, i Python ifrån, uh, nu ska vi se, vad hette han? Uh, Ester Magordo. Estromagorde, ja precis. Han skickade in sin första lösning där och, och, och det, det var ju lustigt där att det var lite missvisande för han hade, jag måste nog säga att han har en av de snyggaste lösningarna på daget måste jag säga, för det är otroligt kompakt kod och han, han reducerade verkligen ner den här algoritmen till ett par rader. Ja, det är verkligen fan ingenting. Nej, precis. Så först när jag tittade på det så tänkte jag men jag måste ha missuppfattat hela uppgiften för att så här enkelt kan det inte vara. Men sen så insåg jag att han hade bara hittat en otroligt snygg lösning på problemet. För att när man tittade på de alla andra lösningarna så såg man att de hade försökt lösa det mer på ett samma sätt som jag hade gjort. och Några av de andra lösningarna som jag tyckte var intressanta där måste jag säga var den här C++-lösningen ifrån... C++-lösningen ifrån... F00. Ja, precis. Exakt. Det, det var också en, en väldigt intressant lösning där hela, hela lösningen i stort sett är bara en jättestor switch-sats. Den, den ger jag lite props för. Han, han har kombinerat sin State Machine med liksom sin fil-parser på ett ganska elegant sätt. Det var lite roligt tyckte jag. Det, det var inte heller en lösning. Och sen så har man liksom det rakt motsatta till det hela. Vi har en annan C++-lösning. Um, uh, där i, istället för att göra en stor switch, alltså jag Peter i W som gör en, en annan lösning i C++ och som ser mer ut som klassisk C++-kod som man ska maintaina i flera år med klasser och interface och <coughs> hela balletten Det är bra, det finns fina kontraster där. Ja men precis, alltså, och det visar ju att det finns så många olika sätt att lösa kod på. ja men, ja, men... Um... En av mina kollegor är med också och löste dag ett. Han, han blev inspirerad på en helt annan nivå. Han tittade ja. på, oh, det här, den här andra lösningen, den använder ju en Github-modul. Det är ju mycket snyggare, det vill jag göra sen. Ja, just det. Ja, inspirerad men jag har sett att det finns är o... också. Ja, precis. Alltså, att istället för att skicka in själva koden till oss, det spelar ingen roll för oss hur ni gör det, det är Nej, vilket precis. som är enklast för er. Um, men det finns många olika lösningar på många olika sätt, kan man väl säga, på många olika ställen. Um, och... Ja, men det är jättekul att få in så mycket, som sagt var, väldigt oväntat. Mm. Um, för <tallt> förra året så hade vi kanske tio lösningar eller någonting. Ja, visst. Det tyckte um. vi var mycket då. Ja, precis. En annan, annan eh, kul grej, på tal om varianter och vilka språk vi har, vi har ju faktiskt två olika som har bidragit med huskellösningar också. Ja, just det. Just det. Nej, och När man tittar på Haskell-lösningarna så får man ju se att, att, särskilt för mig då som inte är så van vid funktionell programmering, att... Det, det där blir väldigt svårt för mig att läsa. För att man måste tänka på ett helt annat sätt. Mm. Och, och det är det som är så roligt med alla de här olika lösningarna. För att om man tittar på den där koden som som PTW skrev som som är mer som klassisk. Vad ska vi säga? Enterprise C++. Vi har klasser och så. Och det som är fördelen med den koden är att den är extremt lättläst. Ja, men visst. Den är ju jättelätt att förstå vad den gör för någonting. Jag hade kunnat titta på den och, och liksom beskriva vad, vad det är för problem vi försöker lösa. och Det är ju en, en jättebra egenskap um, hos kod som faktiskt inte bara skrivs för en dag i en adventskalender. Utan det är ju det är en bra egenskap för kod som man skriver. Um, många, för, som många ska liksom titta på och maintaina och jobba med. Um, medans till exempel där Estre Magordos uh, skitsnygga one onelinare i Python hade kanske inte varit lika enkel att förstå sig på om man bara läste koden. Nej, precis. Um, så så det, det är ju verkligen liksom, det visar hur, hur stor skillnad det är på, på kod och kod också. Ja, men visst. Vilken form man väljer, vilken lösning man hittar. Ja, precis. Och att ibland så är det ju kanske inte, alltså jag vet att vi är många så, som, som inte gillar när koden blir allt för enterprise och det blir för många lager på lager med lagerkakan och ja, om Kristoffer hade varit här så hade han säkert kunnat ha en lång, en lång rant om det hela. Eh, för att det är ju faktiskt också så att för mycket kod blir också svår att förstå. Ja, eh, så, så man måste ju man måste hitta den där balansen. Ja, eh, och också veta vad det är det handlar om. Alltså, är det här någonting som, som gör en liten fokuserad uppgift som, som bara jag ska ha koll på? Ja, men då kanske jag inte behöver bygga en lagerkaka och Eh, och har en massa factories och grejer eh, för det hela. Men är det någonting som, som ska leva i ett större sammanhang där det är många utvecklare inblandat och eh, det, det kanske inte alltid bara jag som tittar på den här koden och eh, då kanske det är värt att skriva lite mer lite större kod eller vad man ska säga, lite mer explicit kod eh, istället för den snyggaste lösningen man kan hitta på problemet. All, ja, det är lite vad som är snyggt och praktiskt förutsättningar. Det beror på som man brukar säga. Ja, men det gör ju det. Och jag menar, det här är ju, det är ju en svår balans att hitta. Det är ju det är någonting som jag vet att jag har haft perioder där jag gärna vill att allting, all C++-kod jag skriver ska vara en snygg klass. Och eh, vara wrapped i ett klasslager. Och ibland så känner jag så här, jag vill bara skriva en statisk eh, jäkla C-funktion här som gör det här problemet. Ja, precis. Bara för uh. att Precis, och, och, och vad, vad är bäst i de sammanhangen? Det, är ju inte, det finns ju inget det finns ju ingen objektivt svar på det. Eh, utan utan det, är ju, det blir ju väldigt hur passar det här in i sammanhanget och, och hur, hur, eh, eh, hur många andra ska ha det här att göra och så vidare. Och så vidare. Så att, yep. Ja, det, det är roligt. Mm. Eh, det är roligt att få se så här många lösningar på samma problem i så många olika språk. Ja, och så många varianter. som sagt. Mm. Ja, Väldigt spännande. Ja, kör, fortsätt kör på så. med det. det är, <kör> Om ni inte har hoppat in, gör det nu. Det, det är absolut inte att ni ligger långt efter. Alltså, ni får ju skriva några fler lösningar mm. än vad ni har gjort. Men det är bara att hoppa in och köra. Liksom. Um, Man får ju fortsätta efter jul också. Det inte så. Ja, visst. Det här, det, vi hade, som sagt var, vi fick vår ocaml lösning för of Code 2015 bara häromdagen. Så. Ja, helt fantastiskt. <kör> det, det är definitivt inte inte för sent att börja nu utan man kan hålla på hela året men sen är det väl så också att om man vill vara med i vår lilla tävling här att den, den första som skriver en, en, en lösning som funkar och eh, committar det så, så, eh, så kan vi vinna ett litet pris här men, men det tycker jag inte att ni ska tänka på, vill ni bara lära er någonting så kör på det. Liksom. Exakt. Eh, och det här är ju, sådana här saker är ju jättebra tillfällen att lära sig nya språk eller experimentera i någonting som man inte har gjort förut. För att det, det finns ingen konsekvens för ditt jobb. Det är ingen som kommer bli sur för dig för att du skriver någonting i, i ett språk som, som är märkligt. Nej. Uh, och uh, det, det, finns, uh, uh, det finns uppgifter att göra, vilket också är viktigt. För när man lär sig ett nytt språk så är det väldigt enkelt att sitta, ja ah, men jag gör alla tutorials. Och så kan man egentligen ingenting när man ska lösa ett eget problem med det. Men här får du ju problem att lösa. Du får ju raka ut, liksom raka uppgifter att lösa och det är ju ett jättebra tillfälle att lära sig någonting nytt. Uh, ja, men som sagt advent och uh, code, Github.com slash Codsnack slash Advent of Code uh, 2016. Um, fortsätt, um, om vi bara vill gå in och titta på alla lösningarna så är det också uh, ett, ett bra tillfälle att göra det liksom. det uh, är uh, kul. Mm. kul, kul, kul. kul um, ja Uh, mer. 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 Ja, du hade ju, vi pra, har ju pratat om en, din dator några gånger. Just du, precis. Du löste ju några av dina, alltså några problem du tog upp i förra avsnittet hittade du lösningar eller åtminstone workarounds på. Precis. Ganska direkt um, efteråt. Två av de sakerna jag klagade på förra gången var ju då att uh, för Linux kändes extremt slö och långsam. Um, och uh, det visar sig att att det beror på att uh, Slack-klienten är ju en web-wrapper uh, web med Electron. Just det. Um, Node uh, JS Electron. Då. Um, som är ju en, en brygga emellan en native-app och, och en web-app. Uh, på ett sätt då. Uh, Och uh, Electron bygger ju på Chrome. Eller Chromium ska jag säga. För Chrome är ju Googles anpassning av Chromium um, Men uh, det bygger ju på Chromium då. Och uh, där är... Uh, så har de en blacklist över eh, GPUer som de inte stödjer. Eh, för att eh, antagligen för att det händer lustiga eh, korruptionsgrejer och så vidare. Och det visar sig att den Intel gpu som sitter i Dell-XPSen den är blacklistad. Eller i alla fall inte med på en whitelist. Mm. För någonting sånt måste det vara. För att när man eh, skickar in flaggan ignore blacklist eller någonting sånt. Tror jag det heter. Mm. Ignore GPU blacklist tror jag den heter. Då helt plötsligt så känns appen jättemycket bättre och flyter på på ett helt annat sätt. Ja. Så min teori är då att den här, Intel -laptopen, den här nya delen laptopen kommer ju med Intel Kaby Lake. Som precis har släppts. Så det är ju den absolut senaste arkitekturen från Intel. Så min gissning är att den inte finns med i en whitelist. Um, för att den är så pass ny och att de är ganska restriktiva. Ja, det känns väl, ja, det är väl den rimligaste gissning man kan komma på. Det finns inte så mycket annat de skulle kunna ha som anledning tycker jag. Nej, men så, så, och det löste liksom mitt problem med Slack-klienten. Då, då. Det mm. gick jättemycket snabbare efter det. Det andra jag klagade på var att det verkade som att Chrome inte eh, hårdvaru video ja, just det. från YouTube. Just det. Och att mina fläktar började spinna som, som ett litet turboplan liksom, <laughs> när man tittade på en YouTube-video. Som känns som ett löst problem. Särskilt när vi har gått ifrån Flash. Liksom. Ja, vad tyckte du? Då? Att uh, det, här, det, här borde ju liksom, det här borde ju redan vara fixat. Och det visar sig vara ett ganska stort problem. För när jag googlade runt lite grann på det här och seriöst försökte lösa det. Då visade det sig att... Google skeppar inte en version av Chrome med påslaget hårdvaru, video, decoder, stöd på Linux. Alls? Alls. Aj. De har liksom, i, i, om du vill köra deras officiella version så finns det inte. hårdvaruexcelerering. Finns det en anledning eller? eller bara de tyckte det var tråkigt? Alltså de, är, de har varit otroligt korta i, i sin kommunikation på bugtracken, Det står typ så här, det är ingenting som vi planerar att göra någonting åt. Det är ju apple typ som. Ja, det är lite åt det hållet faktiskt. Mm, så folk har väl spekulerat i att det ger en väldigt support overhead med, med olika typer av plattformar, olika typer av drivare och att det inte funkar lika enhetligt som det gör på andra plattformar. Nej, men det kan, det kan man väl köpa på sätt och vis. Men att, att bara, då kunde man väl bara säga det. Eller liksom det funkar i mån av att det funkar och så behöver vi inte ha det kanske avting. Ja, eller ha liksom en chrome flag eller en kommandorad-switch ja, för att slå på det. Ja, um, För att de skeppade då på Chrome-OS. Alla Chrome och laptopar har ja, Linux, ja. <laughs> Precis, Men det är väl antagligen för att då ja. då liksom... Ja, då kan, de kontrollerar de det då. Precis. Men det är ju sant förstås. Men um, ja, går det att göra någonting åt? Går du... Ja, okay. så det finns lite olika sätt att lösa det här på. Du kan ladda ner, du kan hitta en... Det finns en Ubuntu PPA, en, en personal eh, package repository, tror jag det står. Archive står det. Um, uh, det är ju uh, privatpersoner som laddar upp. Så då finns det ju uh, privatpersoner som har uh, inte hackat Chrome där, för Chrome är ju Googles produkt. Men däremot så finns det folk som har slagit på decoding i Chromium ah, okay. um, Och byggt det som en webbläsare och lagt ut det på sin PPA. Ah. Um, så det är en lösning. Um, jag testade det. Problemet med det är att då får du inte tillgång till alla chrome proprietära funktioner som Sync. Vilket är ju en stor anledning till att jag kör Chrome. Ja, ja men visst. Mm. När det är speciellt när du har flera OS. Om sådana. Exakt. Mm. Så det var lite besvikelse att jag behövde... Man kan lösa det. Men man behöver typ skaffa en... Ett Google Auth-token ifrån Google. Och Det kändes som det var väldigt mycket jobb. <laughs> det och dessutom... Ja, dessutom så tyckte jag inte att själva reduceringen i i hur mycket CPU den tog var tillräckligt stor. Alltså det var, det var definitivt mycket mindre. Men mm. det kändes inte som att det var så bra, var som, det som, det, nej, så bra som det skulle kunna vara. Nej, um, märkligt. Så då, då kändes det inte som att det var riktigt värt att, att, att hålla på och greja med ett Google-token och så vidare heller. Nej. Så jag kollade Firefox och det, Alltså det är ju det är, kavalkad av misslyckanden här. <laughs> um, Firefox skeppar ju skeppar ju en H264 decoder nu för tiden äntligen. Ja, det var ju på tiden. Uh, men uh, har av samma anledningar som Google inte skeppat någon, någon hårdvarustöd i det hela. Mm. Um, däremot så kan man få hårdvarustöd med VP, VP8. Men det är inte alla videos på uh, på Youtube som är encodade VP8 heller. Nej. Ja, så allt det här ledde till att Ja men finns det något sätt att lösa det här på? <laughs> Soppa. <laughs> och det visar sig då att um, jag började, för jag satt och surfade på, um, det finns ju ett program som heter YouTube DL. Mm. Um, för jag tänkte, okej, okay, men om jag vill titta på en specifik YouTube-video så kanske jag bara kan ladda ner den. För då ja. får du ju en h 64 fil så kan du spela den med vilken spelare som helst som har hårdhårdstöd. Ja visst det. Men det är ju inte jättesmidigt, men, Nej, men du det får ju ja, ju. Så jag tänkte, okej, okay, men då kan jag börja titta på det. Så jag tittade lite på YouTube-DL. Och då stod det någonstans på hemsidan där att, att YouTube-DL hade integrationer med, eh, med videospelare direkt. Okay, och då tittade cool. jag på... I, på, Plex, på Plex Media Player så använde vi ju en mediaspelare som heter MPV. Mm. Eh, som är en fork av MPlayer för länge sedan och så vidare. Yep. Eh, det är ju liksom våran spelmotor. Mm. Mm. Och... Eh, han som har utvecklat det är ju en av de som jag jobbar med. Um, Japp. Närmast. Um, och det visar sig att MPV är en av de spelarna som har direkt integration med Youtube. Ah. Um, och det innebär då att jag kan skriva MPV och så en, bara en Youtube-länk. Uh, och så börjar den mm. strömma videon automatiskt i en kvalitet som jag har konfatt i min config-fil. Um, eller så skriver jag uh, MPV youtube kolon slash slash uh, subscriptions Och så får jag en playlist med alla saker som jag inte har sett än. Oj, det var ju snyggt. Um, det, var snyggt. Så det, var, det var ju precis egentligen det jag vill ha. För att då kan, vi tänka, då kan du jämföra det med att om jag spelar en video i Chrome på Linux med um, utan hårdvaru-decoding så tar det 100 cpu ah. <laughs> I, i 720p yep. uppåt. Um, Spelar jag i MPV via den här rappen så tar det 4 procent. <laughs> på besväret kan man säga. Ja, men det är ju det. För att det är både en batterigrej i det hela och så är det ju att jag inte vill sitta och lyssna på liksom. <laughs> Nej, det är ju de så himla störigt att fläktar går igång. Mm. Så jag fick det faktiskt att funka ganska bra. Och det visar sig också att med den här interaktionen, för Youtube-del är ett ganska missvisande namn för nu för tiden. För att de stödjer väldigt många fler sajter än Youtube. De stödjer ju SVT Play. Uh, de stödjer Twitch, de stödjer uh, en lång, lång lista. Du kan gå på YouTube DLS hemsida och kolla, det en jättelång lista på olika, uh, olika sajter de stödjer. Så i stort sett så ska jag skriva mpv och så bara klistra in en sida till, till en video och så får jag den att spela i mpv. Så det var ju exakt det jag ville ha. Ja. Kan jag väl säga. Så nu har du um, allt du behöver. Så det är ju lite meckigare. Det är ju inte bara att klicka i webbinterfacet. Det är ju ingen, ingen lösning jag skulle rekommendera till min mamma direkt. Nej. Um, men för mig som inte tittar på videos så där, liksom hela tiden, hela dagen. Utan jag vill titta på de, de, de som jag är subscriber till i stort sett. Så är det en väldigt bra lösning. Ja, men Då fyller det verkligen behovet. Ja. Till och med precis. bättre än att gå in och klicka på webbsidan. Ja, men i vissa fall så är det det. Uh, så, ja. Ja, det är fint. Mm, ja, men det, så det löste, det löste mina två största problem med min Linux-laptop helt enkelt. Ja, så nu är det bara att jobba på. Ja, så det, det har faktiskt funkat bra. Jag har suttit utanför hemmet ett par gånger och jobbat på den här laptopen. Och jag kan inte säga att jag, jag är faktiskt fortfarande väldigt, väldigt nöjd med den. Um, jag känner inte att jag har gjort ett misstag eller någonting. Alltså jag har köpt en Linux-laptop istället för en Mac-laptop. Nej. Um, utan, utan det funkar väldigt bra. Um, och jag har också faktiskt uh, <clears throat> installerat Windows på den. Jag ska inte säga det till någon. Nej. Håll tyst om det alla lyssnar. Jag, jag insåg att det, det var vissa saker jag behöver testa på Windows. Och hemma är det inget problem för det är en stationär dator. Ja, men när jag är ute och åker så har jag än så länge på min Macbook så, så har jag en virtualiserad version av Windows. Mm. Um, men med bara fyra cores och bara 16 gigram så känner jag inte att jag vill ha allt för många virtualiserade grejer. Nej, det, um, det, det, det blir ju ändå segt ganska snabbt. Ja, precis. Så att oh. då, då installerar jag hellre om jag behöver sitta med i Windows och, och testa någonting och så, så är det bättre att bara boota om. Mm. Boota räkningen i Windows. Och det var liksom inga problem att installera Windows på den. Det gick på bara några minuter. Oh. Uh, och sen fick jag ladda ner drivrutinen och lägga det på en USB-sticka för nätverkskortet. Men uh, det var allt i stort sett oh. jag behövde göra där. Um, och det uh, Windows 10, <laughs> det, det, nu märker jag ju också, det är ju en touchskärm på den här. Ja, det är det ja. Nej. Och Windows det är, är ju det är helt faktiskt. förberett för att, för att det ska funka. Så det funkade mm. ju bara rakt av. Jag tror aldrig att det är något jag kommer använda speciellt mycket. Det Nej. kändes väldigt märkligt att börja ta, liksom, trycka på skärmen på, <laughs> på sin laptop på det sättet. Um, så Fingre jag vet inte om det är någonting jag rekommenderar. Jag, tror inte jag, skulle, jag kommer nog aldrig köpa en laptop om den har en eh, på, på, av anledningen om den har en touchskärm eller inte. Det är inte så här jag känner nu att nu kan jag aldrig gå tillbaka till en Macbook som inte Nej. har en touchskärm. Liksom. Nej. Absolut inte så. Men ja, det är lite spännande att se. För det här är ju någonting som de har haft länge i Windows-världen Ja men visst. Det Och det har, ju varit, ja, men det har ju varit en sån här sak. Jag kan inte fatta att man kan inte ens ha det. Nej. Och jag, är inte heller, jag kan inte säga att jag förstår varför man vill ha det. Det, det känns inte som... Alltså, förutom möjligtvis att ja, det hade ju varit ett schysst sätt att kunna testa. Eh, testa dina touch, eh, om du utvecklar typ för en iOS-device eller någonting så hade det kanske varit skönt att kunna liksom, testa det direkt i simulatorn på din laptop. Det ja, kan jag tänka det, mig. Äh, men i övrigt vet du fan. Äh. <laughs> Än så länge så är det i alla fall ingenting som har fastnat. Vi får se. När jag har suttit i Windows och utvecklat en del så kanske jag kommer tillbaka och säger du gör det helt fel. Jag skulle aldrig kunna leva utan det här. Men äh. det, det känns väldigt äh, långt borta där. i alla fall. Ja. Äh. Ja. Men du har ju också fått en ny laptop. Ja, just det. Jag pratar ju nu från en, en sån där berömd Touchbar Macbook Pro. Ja, just det. De... Du fick den nu. Det här är ju genom jobbet då, kanske vi ska ja, säga. Ja, men precis. Det här är min, min nya jobbdator som ersätter ja. den 2011 Macbook Pro som jag hade innan. Och som ja. <laughs> rent, helt orelaterat la av i förra veckan. Ja, Okej. Okay. Ja, den visste att den var på väg att bli ersatt. Ja, den nå nånting, någonting var det. Den, Nej, okay. Nej förra, förra veckan var det nog till och med. Uh -huh. den, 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 la av, den la av och sen det blev något, jag, jag tror att det är något grafikkort eller logikkort relaterat. För att den, den startar, det går att starta i single user mode. Eh, uh -huh. Det går att starta i target disk mode. Men när man försöker starta den hyfsat normalt så kommer den till, eh, du vet, äpple, äpple Mätaren fylls på skärmen och sen så efter en stund så blinkar det till ett grafik, på skärmen och sen blir skärmen bara grå och sen står den där och fläktar uh -huh. lite grann. Okay. Men, men i och med att jag kunde starta Target Discman och sånt så visste jag att all data var okej. Okay och Så ah. så, att då tog jag helt enkelt så det och måste vara något med, med grafikkortet eller skärmen eller någonting sånt. Ja, så men att. precis, det känns så. Så jag tog helt enkelt och jobbade från min Macbook ett par dagar. Mm. Och det är en ganska rolig upplevelse på så sätt. Man märker att den är lite svagare. Långsamt, eller? <laughs> ja, men li, lite grann sådär. Men det var, det var ju väldigt lägligt för jag var ju borta på en, en utbildning ett par dagar och sådär. Då var det helt perfekt att ha ah. Macbooken och få plats överallt. Jag, jag höll på att lämna den på tåget av misstag för att jag satte den i tidningsfickan och så här, oh. Ja, just det. det är, ja, det är en klassiker. En klassiker. <laughs> man får efter efterpanik när man tänker på det nästan. Ja, jag visste absolut. Ja. Svettas lite. Här. Ja, men verkligen. Men eh, sen eh, bara häromdagen, går tror jag, på, på lunchen så, så kom min chef bärande med en, en lite otympligt stor låda för en person. Ja, som, just det. Som det låg ett gäng nya Macbook Pro i. Eh, Schysst. Eh, nu kör jag den. Mm. Och alltså, och hur känns det då? Det, det känns trevligt. Alltså den allra första sådär trevliga upplevelsen var att det här är, ja, Macar har ju en sån här migrationsgrej som heter Flyttassistenten. Yep. Windows har något, något liknande, men det är så här att du kan föra över all din data från en, en annan Mac via eh, USB eller nätverk eller av vad du nu råkar ha. Och yep. det, det, här är alltså, det är första gången som jag har kört Flyttassistenten från SSD till SSD via USB 3. <laughs> Väldigt mycket trevligare och snabbare än alla andra varianter. Den, det kan jag definitivt tänka mig. Den slurkade över 220 gig data på så här 40 minuter. Eller typ som, som om ingenting hade hänt. Nej. Nej, men det är skönt. Jag har kört det vid Ethernet en gång och då har mm. jag också gått uh, hyfsat snabbt. Ja, ja. Men däremot så har jag gjort det med wifi för att jag gjorde det på min Macbook Air vid något tillfälle. Just det. Um, mm. Och då var det en av de där Macbook Air som hade en 5200 varvs mm. och uh, Eh, innan vi hade till och med en wireless tror jag. Jag kommer ihåg att den stod en hel dag och bara höll ja, på ja. att tugga. Och det tog hur lång tid som helst. Ja, det, det är segt. Men, ja, men framtiden är ju härlig när vi väl har den. Eh, <laughs> ja, men precis. De eh, få gånger allting bara funkar så är det ju verkligen eh, riktigt ja, men mysigt. Precis. Nej, men så att, ja, Nej, men det känns ju att den är några snäpp kraftfullare. Det är ju så, ah. det är så fint med en, en stor uh, retina skärm också. Ja. Har du använt touchbaren något? Ändå? Ja, lite, lite grann sådär. Jag har kommit ja. så långt som att jag har tagit bort Siri-knappen där som jag tryckte på <laughs> några gånger. Ja. Det... Men, eh, men har du använt den till att göra någonting förutom att bara konfigurera den? Var väl egentligen frågan? Ja, Jag har använt de här alltså, kontrollerna för ljusstyrka och sånt där lite grann. Det är, ju, det är faktiskt rätt mysigt att ha. Du trycker på ljusstyrke-knappen så får du en, en slider som du bara drar i som du vill. Och det är väl, ja, jag har använt emoji-panelen lite grann för att det är kul, men ja. de måste, den är ingen pro-emoji-panelen. Det är väldigt, väldigt skumt för att den har en förstoringsglasknapp som inte verkar göra ja. någonting. Men det är ju verkligen det, okay. man, är det något man vill ha i en sån panel är det ju någon slags sökfunktion för att scrolla i alla emoji som finns i sidled i en rad. Man kan scrolla ganska länge. <laughs> ja, nej men absolut. Sådär, så Sen är det ju, alltså escape-knappen är ju Ja, precis. För det är en sån där som, sak, sak som jag har undrat över. att Det måste ju kännas konstigt att, mm. det, är in, att det är en touch-tangent istället för ja, en det, riktig. Det är ju det. Alltså det. Det känns ju konstigt. Men jag har fortfarande aldrig missat den när jag har velat trycka på den. Nej, så men att... hur mycket har du fokuserat på den då? med tanke på att Nej, att men det är in, ingenting. Det? det är det som är grejen. för att Första gången det hände så var det så här. Ja, men jag, jag, satt och, ja, men jag tror jag tog fram spotlight och sen så. Nej, vänta nu. Och så, så gjorde jag bara min vanliga escape-fingerrörelse. Och ja. dels så kände jag att, oh, här var det så här platt, konstigt, var hamnade jag nu? Men samtidigt så träffade jag escape, så att eh, spotlight försvann. Så att det var, det var så här, när hjärnan kom ikapp och började funka, började tänka på det, så kom man på att, hmm, det här var en annan upplevelse. Hur gick det där? Ja. Men Då hade escape redan gått igenom. Så att den ligger nog precis där den ska. Ja. Och ja, men det, det har jag hört också, men, men att det, det fortfarande är det där, du får ju inte den fysiska feedbacken. Nej. Så att det, det är ju liksom en, en sak som fortfarande inte är löst. Nej men precis, lite haptisk feedback där skulle inte ha skadat. Nej precis, man undrar ju när de får så bra som de har med... För jag tycker ändå, till exempel, touch jag vet inte om du har testat den iPhone 7 än. Jo då. Det har du? Ja. ja, du har den va? Ja, jag har den. Uh, så att den du, du har jag Då har du ju använt hemknappen där. Jag tycker ändå att den är rätt bra. Alltså, ja, jag, var jag vet att det var mycket himmande och haande om det innan den släpptes, men... Jag kan inte säga att jag tycker att Jag tycker nästan att den känns eh, lite, lite snabbare på något sätt att använda sig av en, än en annan. Mm. Eh, ja, sen, sen, så jag, tänk, sen är ju an, andra, det andra momentet med touchbaren är ju uh. där man kan råka glida över tangenter när man är på den numeriska raden. Uh. Det har ju hänt några gånger. Okay. Så där, där får man väl vänja in sig för att jag antar att jag har en, någon slags viloläge eller mellanläge ibland där några av mina fingrar har kommit åt den numeriska raden eller bara legat där. Men om just man det. gör så nu så finns det en risk att man aktiverar någonting. Ja, just det. Så det, det, är, det är nästan en det är, det är någon större omställning än vad escape-tangenten i sig är faktiskt. Men har du hittat någon, någon, någon nytta av den då som gör att du tycker att den känns motiverad? Ja, så med tanke på hur lite jag använder F-tangenterna i vanliga fall så, så känns det ju redan som att det gör nytta av att några knappar är mer tillgängliga. Sådär. Uh. Eh, alltså, jag har lagt till eh, skärm... heter det? Screen capture-knapp och sånt där. Uh. Sen så upptäckte jag också att, det tror jag inte jag hade läst om, men eh, alltså modala dialoger kan deras, deras eh, valalternativknappar uh. visas upp där också. Det är ganska mysigt. Det visste jag faktiskt inte, inte nej Nej, jag, jag tror inte jag hade hört det heller. Men sen är det inte supermånga program som jag har använt som har eh, speciellt mycket stöd inbyggt för det heller. Jag menar, jag skriver, jag skriver mest kod i sublime just nu och där är det ju ja. Däremot Xcode har ju stöd. Så, att det ja. är, så fort Xcode är igång så har man en debug knapp Så att när jag väl kommer in och gör någonting på vår server så kan jag nog ha lite, ganska mycket nytta. Ja, men precis, det. för det, det är ju intressant för mig. Det, eller? Intressant för mig hade det också varit att veta hur funkar det i en idé som Sea Lion eller, eller, eller något sånt. Ja, men precis. Och man ja. undrar ju om, vad, vad jag vet så kan inte andra... Eller kan man, få, kan, kan man som tredjepartsutvecklare göra en knapp som användare kan lägga i den här delen av touchbaren? Bra fråga, ingen aning. Nej, för det är lite spännande. För jag har laddat ner några sådana här små demoappar. En som visar eh, den här Nyan Cat över hela touchbaren. Uh. Och en annan som, visar, som gör en sån här röd tonande animation som den här Kit i bilen i Knight Rider. <laughs> Och det är, väldigt, det är väldigt opraktiskt att man måste ha det programmet fokuserat när man kör det. För det uh. där skulle man vilja visa hela tiden. <laughs> men det kan man, se. man kan ju förstå att de inte har gjort det från början också. Man väntar in det lite grann. Så. Ja, men det är, väl, det är väl återigen det här med hur kommer folk använda det här? Vi vet ju inte riktigt. Nej, men precis. Uh, så det, det hör väl till. Liksom. Ja, sen några grejer, som jag, eller två så här detaljer som jag hade hört folk säga innan som inte jag håller, på, håller riktigt med om. Del, dels så har jag väl hört, hört folk säga att ja, men det, är, det är fantastiskt hur mycket som knappar det här ser ut. Jag, jag tycker nog att det ser, ut, det ser ut mer som en skärm än vad jag hade väntat mig utifrån de beskrivningarna. Det är inte, ja. no, det är inte någonting som är ett problem, men när jag tittar ner så känns det de, definitivt som att det är en en skärm. och, det är, en skärm. och precis. Det är inte en förlängning av tangentbordet. Nej, precis. Och jag får inte heller den där, det kan jag väl ha med avståndet och storleken, men jag får inte den där känslan som man fick första gången man tittade på Retina-skärmar, att det här är superskarpt och, och att det är som att pixlarna verkligen ligger på ytan. så. Och Det antar jag har med skärmtekniken att göra på ett eller annat sätt. Ja. För den här är väl OLED har man kommit fram till. Ja, det är det. Mm. Och det är ju för att hålla ner batterikonsumtionen. Antagligen. Ja, men precis. Så det är ju, det är ju vettigt. Och, men det är ju det väldigt så här skön respons i den och de animationerna är ja, ja. mysiga och sånt där. Så det saknas lite haptic feedback där helt enkelt. Ja. Det är väl liksom det stora man kan ta, ta med sig från det. Hur, hur känns det med tangentbordet? Du är ju van vid Macbook-tangentbordet och har inte tyckt att det har varit några större problem att använda det. Men jag vet ju att det är, det är väldigt många som, som inte vet hur de ska förhålla sig riktigt till ja. eh, till det. Ja, men precis. Och alltså, det, är ju, det är skillnad i känsla. Det är verkligen precis som, som, de, som de säger att det känns, det ger mer respons. att man, man får en känsla av att det är större slagdjup på det här tangentbordet än vad det är på Macbooken, fastän det är precis samma. Uh -huh. så det, det håller jag med om. Det känns, det känns ju väldigt eh, ja, men så här fast, fast och distinkt. Jag, jag, jag tänkte på det både med för att det är lite annan känsla i klicket i trackpadden också mot vad det är på Macbooken. Uh -huh. Och jag funderar på det där och kom fram till att i båda fallen så tycker jag nog att, för det var någon som tyckte att om oh, det här tangentbordet känns billigt på något sätt i uh -huh. känslan. Och det tycker jag inte. Jag, jag, jag tror att det jag tänker är att både det och framförallt plattan som, när den klickar att det känns metalliskt. Okej. Okay. Att liksom en så här metallkänsla på något sätt. Jag vet inte om det, om det ger någon tydlig bild för någon annan, men för mig känns det som att det är det är inte sådana här känsla att man trycker på en gummiplatta eller något, utan det är mer så här, det här är någon liten metallgrej som flexar eller klickar. Det, det är hårt mekaniskt. Säga. Ja. Hur, eh, hur är det med eh, den nya touchpaden? Eh, mm. För den är ju mycket större som jag har förstått det, att de har ju gjort en mycket större touchpad. Ja, den är verkligen jättestor. Jag, jag, jag kan tänka mig att den är åtminstone jag tror att den tar, tar upp lite mer än hälften så mycket yta som tangentbordet. Ja. Den är lite högre och åtminstone är hälften så bred som tangentbordet. Så att det, den, är, den är rejäl och det är, ju, det är mysigt. Men ja. det, är, det är lite omställning. Jag tror att jag... Alltså, för jag sitter ju fortfarande med händerna som jag gjorde när jag hade en mycket mindre trackpad. Ja, just det. Mm. Jo, men Man blir ju van. Liksom. Mm. Det tar ju ett tag att ställa om sig innan, när, när man gör förändringar på det sättet. Ja, men precis. Och jag började, jag började märka att att jag ibland har eh, att jag ibland försöker klicka och det inte tar. Och Det verkar vara när jag gör jag använder höger tumme okay. ganska långt ner på plattan. och Det är nog för att jag har... Jag, jag tror att det är den här palm re rejection-logiken som går in. För att jag har handen... Dels har jag, jag är ett, en touch väldigt långt ner med ganska stor yta och jag tror också att det är så att jag fortfarande håller handen som jag gjorde med en mindre pekplatta. Så att jag har nog lite av eh, handflatan eller liksom nederkanten på tummen emot plattan samtidigt också. Aha, okay. Så att det är en liten omställning där. För jag menar, den andra sidan av det, det kan man ju tycka är störigt, men den andra sidan av det är ju att med den här större, större plattan så behöver jag ju inte sitta så heller. Det var ju något jag Nej. gjorde för att det var, det var där plattan började så då blev att man hade händerna där. Men det är definitivt en, en liten omställning där. Jag, jag tror inte att det blir något problem i längden. Men jag, jag Nej, har noterat att... Just nu till en början med så... Men det, det är väl alltid så där. Och det kan jag tänka mig. Det är ju likadant när man byter mus eller byter tangentbord. Ja, eller visst, vad som helst. Liksom, att det visst. tar ett litet tag innan man vänjer sig. Um, så är det ju absolut. Och det, det, det jag stör mig ganska mycket på nu när jag har två olika laptopar. Jag vet inte, det här är ju inte ett problem när man bara har Mac-laptopar. Men det är ju placeringen av kontroll, allt. Windows eller Mac-tangenten. Ja, ja, jag har det på, på liten nivå för att eh, hemma har jag ju fått eh, adoptera ett sånt här gammalt Apple Extended Keyboard 2. Mm, just det. Som inte har FN-tangenten. Ah, mm. Och det är ju en sån förskjutning. Mm. Men annars har jag ju inte problem, för jag har, annars är det ju samma tangentbord jag använder. Nej, samma och jag har, mitt, jag har ju mitt Mattias Ergo Pro eh, ja. till min iMac. Och där sitter FN-tangenten liksom utanför tangentbordet. Den sitter Uh, liksom utanför kontrolltangenten. Um, ja. Så kontrolltangenten är ju likadant på, på, på det tangentbordet och på macken. Eller på, på laptopen. Mm. Men sen är det ju det att jag tror egentligen säger det inte så mycket med vart placeringen på tangenten är utan funktionen tangenterna fyller. För att jag menar på macken är ju CMD i stort sett synonymt med det du använder kontroll till i Linux och Windows. Ja, just det. Um, så till exempel, för att ladda om en hemsida så trycker du CMDR och på, på Linux så trycker du kontroll Medan Medans kontroller betyder ju något annat i, i, Win, i macen. Då. Just det. Så att det blir, okej, okay, men okay, men då kan man tänka så okej, okay, men då mappar jag CMD-tangenten till kontroll. Men då blir det skitförvirrat när man ska göra andra grejer. För att, för att det är som att på, på macen har man splittat kontrollfunktionen tangenten i två tangenter. Det är nästan det som har hänt. Ja, men... För att man har CMD och kontroll. Och CMD är ju till för hotkeys egentligen. Medan kontroll är lite förvirrat vad man har kontroll till på Macen. Ja, det känns ju som handländer. att det mest kommer in i typ kommandoradsprogram och sånt där. Och ja, då, och då eller eller samma kombinationer av, av tangenter. Ja, just det. Eh, det är ju inte ovanligt att, att en kombination är kontroll, CMD någonting. Ja, eh, för att göra en specialfunktion. Så att där, där är det ju blir det lite och Det finns ingen bra översättning till det egentligen när man rör sig mellan två operativsystem. Utan man får bara lära sig det. Mm. Men det är sådana saker som kan vara lite, lite frustrerande ibland. Nej, men, vänta nu, nu sitter jag här och trycker kontroll och det händer mm. ingenting. Ja, nej, vänta, jag ska bara se för det här operativsystemet är så. Ja, så vidare. Yep. Det är å, återigen Ilans problem på, på stor nivå här. Men, yep. men det, så är det. Ja, men så, äh, Allt som allt så, så är du nöjd med den nya macken? Ja, jag, jag trivs med den. Har du nu... råkat in i, i att du har 37 dongels ändå? <laughs> Nej, än så länge har jag hållit emot. Vi har eh, köpt några små donglar, eller en, vad ska man säga, en liten USB-hub från ett företag som heter Sateki. Okay. Jag lägger in en länk till det. Den är ganska, den är ganska mysig. Jag, jag gillar, det känns verkligen som Apple-hårdvara. Det, det är en liten ja. Sådär, ja, men Det ser ut, det är samma dimensioner kanske som en gammal... Men då är det USB-C till vanlig USB? Eller? Ja, men precis. Du, du kopplar in, du har en USB-C in så att du kan få ström ja. mer och sen har du två mm. gammaldags USB-portar. Och sen har du också en HDMI. Okej. Okay. Så att... Den, den täcker ju behoven som vi ja, har det på är det jobbet. Bra, för det, det, det kan jag tänka mig att köpa också en sån. Så ladda precis. den också får du, får du ström tillbaka. Ja, precis. Så att det, det, okay. Du kan köra den hela tiden. Det, jag hade lite, lite problem med den för att jag hann ju använda den ett tag med min, min Macbook. Ja, just det. Mm. Eh, och då, men det verkar lyckligtvis som att de problemen kanske hade att göra mer med Macbooken än med adaptern. För att okay. där, där kändes saker opolitligare. Dels, mm. dels så hade jag ju, när jag kopplade in HDMI, eller ja, jag hade ofta HDMI inkopplat i adaptern, så kopplade jag in adaptern i datorn. Och ofta fick ja. jag koppla ur och koppla i en gång innan skärm och dator upptäckte varandra och gick igång. Och det kändes okay. lite så här halv, halvmärkligt. Ja, det kan ju vara både mjukvara, någon drivrutinsgrej mm. som de har fixat eller någon, något liknande. Ja, men precis. Och det problemet har jag inte haft när jag har, de, de gånger jag har kopplat in den här datorn till skärmen. Däremot så har jag ett annat problem i, i att den, den skärmen jag använder är ju en 2550-skärm. Ah. Men den är så pass gammal så att den klarar inte 2550 via HDMI utan bara full ah. HD. Så att det blir så, jag så jag. suddigt och tråkigt. Så att, men vi har, vi har köpt en, en, en direkt USB-C till DisplayPort istället. Så, som jag ska okay. sen. Mm. Så det blir Men det andra grejen var att jag har kopplat in en gammal nätverksadapter ibland i, i USB-hubben kan vi kalla den, ah. för att få trådat nät. Och den, den var väldigt väldigt ostadig när man var inkopplad till Macbooken. Och jag undrar Ej. om det är liksom en, en strömfråga eller något, att Macbooken inte ger så mycket ström ut. Men, men det var verkligen- det var, det var ostadigare med det än med även ett eh, ganska ostadigt trådlöst nät. För, och man kunde, man kunde gå in i nätverksinställningspanelen i MacOS och, ah. och se hur den liksom gick upp och ner det Först var den ja. grön och låg högst upp i listan och sen så blev den röd och så åkte den längst ner i listan och sen så, så gick alla över till wifi och sen så dök den upp igen och hoppade upp och så här. Så jag vet inte riktigt vad som pågick där. Nej, men det låter ju, det låter ju som att det är lite barnsjukdomar fortfarande med alla USB-C tillbehör och sånt. Ja, men precis. Och i och med att Macbooken som jag har var ju den första med USB-C också, så det kan ju mycket väl ja. vara barnsjukdomar på den sidan också. Och den har ju mindre bandbredd ut. Den har ju USB 3 och inte USB 3.1, va? Nej, ja, just det. Så det är vissa skillnader. Så att det, det verkar som att mycket av det som jag var rädd för var problem med adaptern var problem med kombinationen adapter och dator. Så det känns ju. Ja, det känns ju bra. Ja. Du får gärna länka till den adaptern. Det, testa... det ska jag göra. Ja, då... Jag vill gärna testa den. För det hade varit skönt att på, på min, mitt skrivbord kunna ha en USB-sladd och kunna koppla in och få in i skärmen och ström tillbaka och alltihopa sånt. Det ja, men är liksom, som sagt det är ju det vi har pratat om innan. Att det, är, det är ju det som är liksom... Den heliga graalen i, ja, i det här sammanhanget. Det. Liksom, att, att kunna ha en sladd och få alla de funktionerna som man behöver. Och det är ju anledningen till att, till att det blir drygt nu. För att det här är ju också antagligen det som Apple ser som sin heliga graal. Ja men visst. Men, <laughs> man säger, man, så, så. Jag vet inte, man säger så. Ja exakt. Man har en lite jobbig övergångsfas där. Men sen, sen ja, blir det fint. Och det är ju för att det finns så många saker som inte är uppdaterade än. Och jag ja. menar, det är fine. Eh, vi måste ju göra de här övergångarna någon gång. Ja, precis. Det är ju så. Men jättebra, jag ska testa den adaptern också. Jag har, jag har inte behövt några adaptrar alls faktiskt. Jag har funderat lite grann på om jag skulle behöva en Ethernet-adapter ibland. Mm. Men än så länge så verkar det som att det finns inte jättemånga USB-C-nätverkskort um, som verkar, verkar vara något att ha. Nej, det finns ju en ja. del större sådana här adaptrar eller hubbar som har ethernet också. Jag, jag, har inte ja. test, jag har inte testat, jag har inte läst så mycket om dem heller. För jag Nej, mustänker... du hade kickstartat ett, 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 en ja, sån hubb också. Ja, just det. Ska bli, det ska bli spännande att se när den dyker ja. upp. Kan precis. Också... Jag är jätteintresserad av den, för den verkar verkligen vara precis allt man behöver. Ja, och inte ja. en massa extra heller. Nej, precis. Men, men det är ju kickstarter och den är inte levererad än. Så att... Nej, precis. Det är ju alltid det som är problemet. Ja, dem. men så här, perfekta produkter som inte är riktigt klara än. Det finns det mycket fler av än det finns perfekta produkter som faktiskt skeppas. Skeppar, precis. Så att den får vi se, men vi kan lägga uh. in den också. Ja, mm. uh, för den, den såg ju jättefin ut. Uh, den är väl lite dyr, men det är ju ofta som start-projektet. Du, du betalar ju för så mycket mer än egentligen bara själva produkten. Ja, men visst. Uh, men det kan det ju väl kanske vara värt uh, i vissa fall. Uh. Uh, så länge den skeppar, för att det är ju tråkigt om den inte skeppar. Precis, uh. det är jättetrist. Så det var lite tidiga Macbook Pro-intryck också. Ja. Mysigt. Mm. Ja, men vad bra. Det är väl allt. Vi fortsätter skicka era lösningar på ja. Advent of Code. Uh, vad mer? Uh, ja, det var väl inte så mycket mer nu. Det är, ha en skön jul. Ja, Jag men vet precis. Inte hur, vi vet inte riktigt exakt hur vårt schema kommer se ut över jul. Det är, det är möjligt att vi inte har program till exakt alla. Nej, det återstår uh, att se. Precis. Det, det är ju någonting som eh, jag hoppas att, eh, att, att alla kan relatera till. Att det, det är lite annorlunda vid jul. Vi kanske spelar in något specialavsnitt. Eh, eller så gör se. vi inte det. Mm, uh, men vi kommer att fortsätta acceptera puller Så ofta det bara Det kommer vi göra. Sådär så det yep. så. Japp. Yep. Japp. Men då får alla ha en, som sagt var, en trevlig jul om ni inte hör oss innan dess. Och, yep. Jag hoppas att ni får lite schyssta lösningar skrivna i Advent of Code. Så, så vi får se dem. För att som sagt var det är jätteroligt för oss att se så mycket folk engagerade och så mycket folk som, som skickar så smarta lösningar. Ja, alltså, är folk jättekul. är så himla smarta jämfört med människor Ja men jag, jag känner mig definitivt lite i, När jag såg den där lösningen i Python som gjorde alltihopa på tre rader så kände jag så här. Det, jag kanske hade kunnat komma fram till det där, men det skulle ta väldigt mycket längre tid än bara några timmar. Ja, ja visst. Det, det är inspirerande. Mm. Mm. Ha det bra, Fredrik, så hörs vi i alla fall. Snart. Det gör vi. Det, gör vi. Ha det fint. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.